Hej! Det är den 3 april, klockan är 11.30. Och jag har försökt starta den här vloggen tidigare, men det gick skit! För att vi har byggarbetare här, igen. Som ni kanske vet så har vi byggt om hela vårt kök och ena badrummet blev precis klart. Men sen så bestämde vi för att blåsa ut hela det andra badrummet också när vi ändå höll på. Så nu är det bygget igång igen. Vilket är kul på ett sätt för att jag kommer få ett fint badrum. Suger på ett annat sätt för att jag blir väckt klockan 7 varje morgon. När jag har påsklov, alltså förstår ni. Jag vaknar liksom av att jag tror att det är jordbävning varje morgon för att det låter så in i helvete. Men hur som helst, jag tänkte vlogga idag för er. Det är liksom en helt vanlig tisdag, har väl inget vidare planerat förutom att jag ska träffa Agnes idag. Vi ska typ ta en lunch eller något, jag vet inte riktigt. Ni får hänga med. Men innan något av det så ska jag passa på att promota min egna klädkollektion lite grann. Så det här blir ett samarbete med mig själv och Rebecca Stella The Brand. För er som inte vet så släpper jag en klädkollektion tillsammans med Rebecca Stella nu på söndag. Alltså den 8 april. Och i den här videon tänkte jag helt enkelt bara visa er alla plagg som kommer släppas på söndag. Så att ni har lite koll. För till skillnad från mitt förra kollektionssläpp så var jag sjukt dålig på att visa plaggen. Så att alla blev liksom fett förvirrade. Så att jag ska försöka bättra mig den här gången och visa alla plagg nu helt enkelt. Ja, så att ni är med på banan. Dock saknar jag två plagg, typiskt. Men jag har lite bilder och sånt så att jag kan visa dem lite grann ändå. Men jag kommer inte kunna visa dem på mig idag. Glöm inte att ni kan signa upp på länken i beskrivningen. Det är liksom nyhetsbrevet för kollektionssläppet. Och då kommer ni få förtur så att ni kan köpa kollektionen för alla andra. Ni får rabattkoder och typ se lite så här behind the scenes bilder. Så att det är kul. Det enda ni behöver göra är att skriva in er mailadress. Så det kan ni göra om ni är intresserade. Annars kan ni skita i det. Men nu sätter jag igång och visar lite plagg. Och gör er redo för att den här kollektionen är så jäkla snygg. Den är väldigt party. And I love it. Ja, nu kör vi. First up har vi den här klänningen som jag tror kommer bli en favorit hos många. För det är en favorit hos mig. En svart skitskön. Alltså materialet är typ fett nice. Okej, vad bra. Ja, men då köper vi den. Jag är så dålig på att förklara sånt här. Men ni får liksom kolla bara. Sen så tror vi så mycket på den här stylen att vi har gjort den i topp också. Så här ser den ut. Och vi har även den i jumpsuit. Det är dock ett av plaggen som jag inte har hemma. Men jag ska visa den på datorn sen. Men sen har vi den här skinnkjolen också från kollektionen. Skitsnygg med den här dragkedjan. Och så har den typ en liten ficka här. Här är jumpsuiten som jag pratade om som jag inte har hemma. Men Frida hade på sig den på fotoshooten. Så jag kan slänga in en bild när hon har på sig den där. Sen det här är ju toppen jag visade nyss. Och det här är klänningen. Jag vet inte varför den är kortärmad på den här bilden. Den är ju långärmad. Men de här stylsen i alla fall är guld. Sen har vi den här playsuiten som är glittrig. Vilket syns fett dåligt i... Där ser ni bättre. Den är... svart och så har den liksom guldglitter i sig. Alltså den här är så skön. Sen här har vi en spetstopp. Nu har inte jag någon BH i den här. Det kan man såklart ha om man vill. Men det funkar faktiskt utan också. Eller det funkar för mig i alla fall. För de här blommorna täcker precis mina nipples. Men allas nipples sitter liksom inte på samma ställe. Så att den är skitsnygg i alla fall. Oavsett om man vill ha BH under eller inte. Sen har jag en halterneck-topp som faktiskt är en av mina favoriter. Fast det är en typ så här fett enkel topp. Men jag vet inte, jag tycker bara den sitter så snyggt. Och så är den ju öppen så här i sidorna så man får lite sideboob. Och sen är den även helt öppen i ryggen. Och den här toppen kommer även i en skitfin rosa färg. Så här ser den ut. Vi har en liten silkesklänning. Och den här är så fin i ryggen. Så jag tror jag smäller av. Men jag vet inte hur jag ska visa. Alltså, det här syns ju inte. Okej, jag får försöka visa så här. Så här ser den ut i fram. Och sen i bak... ser den ut så här. Ser ni? Den här kommer också även i rosa. Och den ser ut så här. Alltså tänk nu om ni inte ser ett skit. Var det? Men jag hoppas det. Nu till bodysarna. Jag har hela tre bodys. Den första bodyn ser ut så här. Det är en spetsbody med tunna axelband. Och sen så har den ett kors i ryggen. Men alltså det är så jäkla svårt att visa. Alltså jag går snart och frågar snickarna om de kan hjälpa till. Kan man göra det? Så här ser ryggen ut. Så här ser nästa body ut. Sista bodyn ser ut så här och den här är så fin. Den har vida ärmar så.
snygg urringning och den kommer även i gult. Den här färgen. Så jäkla snygg. Och alla bodys är också i stringmodell. Vilket jag tycker är viktigt på bodys, att man inte får den här fula troskanten. Sen har vi det här glittersättet som jag också tror kommer bli poppis. Fan vad glittret syns dåligt. Men det är i alla fall ett glittrigt set, silver. Sist men inte minst har vi den här toppen. Ser ni, den är liksom typ i prickig mesh. Alltså är den väldigt genomskinlig, så jag har en spets-BH under bara. Men den här är också så himla fin. Och det var faktiskt allt, hörni. Jag hoppas verkligen ni tyckte om något ni såg. Det här är den enda klänningen jag inte har visat nu, för den här har jag inte hemma. Men jag har någon bild på Frida i den här också, tror jag. Så att jag slänger in den. Det är en skinnklänning i alla fall. Men annars har jag visat allting nu. Jag hoppas ni gillade det. Kommentera gärna vad ni tyckte. Rubbet släpps som sagt på söndag alltihopa. Okej, nu är jag iväg. Jag blev lite stressad. Jag känner att när jag blir stressad blir jag liksom ful. Är det bara jag? Hur som helst, jag är nu på väg till Agnes. Jag ska bara hämta upp henne och sen ska vi dra in till stan. Och alltså, vi måste typ luncha det första vi gör, för att jag är svinhungrig, jag har inte ätit något. Så jag hoppas Agnes också är hungrig, så vi kan käka på en gång. Sen så ska jag byta en tröja typ. Jag fick en postpresent av mamma och pappa. Fan, jag skulle vilja visa den, men det kan jag inte göra när jag kör, va? Mm. Jag får visa den när jag stannar och säger. Jag ska i alla fall, antingen ska jag byta den eller bara byta storlek. Jag vet inte riktigt, vi får se. Och sen ska jag köpa galgar. Ha, kul. Hej. Ja, hej Agnes. Kolla den här, det var den här tröjan jag pratade om. Jag kan visa den nu. Ser man. Så det, alltså det är skitfin vår färg, men modellen är typ lite för boxig för min smak. Och jag passade inte riktigt till det, men antingen ska jag bara gå ner en storlek eller så ska jag byta helt. Visst är du hungrig? Ja, så inte äta på hela. Ja, men inte jag heller. Då äter vi på en gång. Ja. Vad ska vi äta då? Men det är jättevarmt här inne. Ja. Okay. Sätt på luftkonditionen. Jag har ingenting på. Jag sparar på miljön. Okej, nu när vi ändå sitter här så tänkte jag att jag kan berätta vad som händer imorgon. För att imorgon är ingen vanlig onsdag. Studentkryssningsonsdag! Ja. Nej, men imorgon har vi studentkryssning. Vilket betyder typ att, ja, jag vet inte, jag har inte gjort det förut, men att man åker båt och dricker alkohol typ i 24 timmar, eller? Ja. Men grejen är att jag och Agnes är inte så jävla taggade. Vi vill liksom inte ens gå. Alltså jag har faktiskt en anledning. Nu låter vi som världens tråkigaste människor. Det är vi inte, jag lovar. Men... Ser jag ut här? Ja, jag med. Fy fan. Grejen är den. Att jag har fått typ så här 500 meddelanden på Insta direkt. Typ så här, har hört att du ska gå på... studentkryssningen. Ja. Nej, men alltså nu kommer jag låta dryg, men det det är väl typ bara inte, alltså, att det är obekvämt att komma fram när du dricker typ. Nej men. Vad det jag ju sagt för, alltså det är ju ganska obekväm miljö att så här, att främmande människor ska komma fram när jag liksom ska ha studentfest. Fattar ni? Alltså det blir fel på alla sätt. För jag vill ju inte vara onykter när jag hejar på er. Men samtidigt kan jag ju inte hålla mig nykter för att... Nej gud, jag låter som en alkoholist. Alltså jag hoppas ni förstår vad jag menar. Men jag vet inte varför jag säger det, för vi ska ändå gå. Vi skiter i det. Men alltså... Men det är en svår situation, för att... Det är klart som fan jag vill säga ja till om någon skulle vilja ta bild eller komma fram och snacka. Men samtidigt så är det ju... Kryssningen är ju liksom en tid för mig att vara med min klass och mina kompisar. Och då blir det ju knas som... Liksom... Ja... Vad bra jag fick fram det här. Det var exakt det jag ville säga. Men det blev bara fel. För det är klart så fan jag vill säga ja. Och samtidigt, jag kan typ inte säga nej heller om folk kommer fram. För då kommer folk tycka att jag är otrevlig. Men jag kan ju inte heller spendera hela min kryssning med att... Liksom vara med främmande människor. Det blir knas. Vi får se hur det blir. Ska jag vlogga imorgon eller? Men det kan du väl göra. Då får du hjälpa till. Ja. Så om jag liksom blir för full kan du inte göra det. Nej, men ja, då säger vi så att då gör vi en studentkryssningsvlogg då, så får ni se. Alltså, jag och Agnes har bokat den minsta hytten. Det är 9 kvadratmeter.
Nej. Det är lika stor som den här bilen. Jag skojar inte ens. Ja, vi bor i den minsta hytten. Vi bor typ i maskinrummet. Alltså det stod där vi bokade bara, kan bullra. Alltså fattar ni hur illa det kommer låta där inne? Ja, fy fan. För vi har ju liksom varit osäkra om vem ska gå eller inte. Så vi har inte velat spendera så stora pengar på en svit. Så att vi har bokat den sämsta skiten. Vi har ingen koll på, jag vet inte ens. Ja. Vi märker. Vi får se hur det blir. Nu måste vi åka och äta. Okej, nu har vi slått oss ner här och beställt in lunch. Ja, det blev... Oj. Det blev på pizzor. Så här, ja. Ja, de var skitstora, men det här blir bra. Jag tog en kebabpizza och Agnes tog en, vad heter det? Capricciosa. Ja, det var typ. Och jag tog Fanta Exotic, men sen kom jag på att jag inte gillade det, så jag tog en cola istället. Onda! Ta vidare i livet. Har ni en ny soffmatta? Ja, jag såg jag på det förra. Ja. Nu är klockan 4:30. Vad var det, 4:30? Och vi är hemma hos mig nu, vi har varit på stan. Som ni ser har vi fått med oss lite grejer hem. Jag hämtade ut lite paket också på vägen hem. Men de här ska jag visa i en annan video. Så de här tar vi undan. Det här ska jag också ta en annan. Vad fan vad grejer. Så. Men det vi köpte, eller jag, var först och främst galgar. Som jag sa, va? Kul, va? Kommer jag få något att ha? Nej. Det är för kött. Men det här går inte. Men det kan man väl för fan visst det. Jag ska slakta imorgon. Vi köpte en oxfilé för att vi ska grilla imorgon innan studentkryssningen. Och sen så visade jag den där tröjan också. Som jag fick av mamma och pappa i påskpresent. Och de bytte jag faktiskt, eller den, bytte jag faktiskt till ett par skor. Jag bytte dem till ett par A80s. A80s. Och jag har ett par sådana här i svart sen innan. Så jag köpte ett par till i grått. Och de här kostade bara typ 300 spänn nu eftersom jag hade, ja jag fick ju presentkort typ, men det var, ja. Nu vet vi faktiskt inte riktigt vad vi ska hitta på, men vi har lite svaga planer att vi kanske ska ta en fika med några fler kompisar, men vi återkommer. Jag kom på att jag kan öppna det här paketet i alla fall. För de andra är till samarbete som jag ska göra senare, men... Package unknown. Det här vet jag inte vad det är ifrån. Vad är det här då? Nej, det där vet jag inte heller. Aj! Nej, men det här har jag ju fan beställt ju. Det här samarbetet. Oh! Kolla vad fint. Kolla då. Om jag inte har sagt det så har jag tappat bort mina Celine-brillor, så nu har jag köpt ett par nya, men inte likadana. Nu kommer man pappa hem, vad bra. Åh nej, vad stora de var. Åh, jag är dubbelt förbannad. Vad tycker du om mina solbrillor? Två parkeringsböter på en och samma jävla... Vad tycker du om mina solbrillasögon? Nej, men vad fan. Jag hade ju den här vanliga typ Audrey-modellen som alla har förut. Men det här är lite typ fyrkantigare. Ja, jag tyckte de fina. Det tycker inte pappa, men... Ja, de var jättefina. De var fin på. Ja, tack. Fina du. Så nu har vi ett tillpaket här som jag inte riktigt vet. Vad är det? Bikini. Ah! Hoppas inte något du gillar. Kolla då. Fy fan. Jävla parkeringsjävla. Vad fan är det här då? Vadå? Vad fan, det står en massa sprit här. Ja. Vad har du fått tag på det här? Men jag sitter och spelar in, så måste vi ta det här nu. Men var det här bra storlek? Ja. Men ja. Det var jättefint. Ja. Kolla. Håll upp över delen. Den här var lite så här ruffle. Wow. Den här är samma vit, tror jag. Gud, vi är bra på det här. Ja. Ska vi göra en liten kanal tillsammans? Och sen en vanlig svart. Så.
men det här var jättebra. Nu börjar klockan närma sig 6 och vi ska ta en fika som jag nämnde där lite luddigt. Så vi ska möta upp Cornelia och Hilda och sätta oss och ta en fika helt enkelt. Mysigt. Eller något. Du är så fin, mm, lilla hjärtegull. Fina du. Fina du. Okej, nu har vi satt oss här på Espresso House. Och jag och Agnes har tagit en blåbärspaj med vanilj. Ja, en vaniljvisp. Och sen Hilda har tagit en bagel och en apelsinjuice och en chai. Och Cornelia en dryck. En dryck. Chai latte. Ja. Så nu ska vi fika. Ser ut som det är jättekul här. Tackar på kryssning imorgon eller? Jag vägrar. Okej, klockan rann liksom iväg och han blir jättemycket. Klockan är 23:31. Och jag har precis börjat packa inför imorgon. Vi fikade ju där som ni såg och sen åkte vi bil ett tag. Och så blev det liksom sent. Det var liksom inte så smart. Jag hade liksom tänkt lägga mig tid idag. Eftersom jag ska vara uppe 24 timmar i sträck sen. Men ja. Jag ska göra mig ordning. Eller alltså göra mig av ordning. Göra mig redo för sängen. Nu så fort som möjligt. Och sen ska jag redigera. Jag ska redigera den här vloggen och lägga upp den. Och sen så sa vi väl att jag skulle vlogga imorgon, va? Ni får inte ha för höga förhoppningar på den vloggen dock, för att alltså det kan gå hur som helst. Men ni får ha det så jättebra, så hörs vi i nästa video. Jag hoppas att ni tyckte om den här. Glöm inte att signa upp på min Rebecca Stella-sida. Det släpper nu på söndag. Ja, okej, hejdå.